Halloj, Jocke speaking. Idag i detta klipp så tänkte jag kort gå igenom vad som motiverar en hund och de egentliga motivationsfaktorerna som vi använder oss av för att på olika sätt förstärka hundarna när vi tränar hund. Och jag kommer nog försöka lägga här någonstans, lägga upp dem i bild. Så att ni kan se dem i text här också. Den första som är den vanligaste egentligen, det är väl att vi brukar använda oss av näring. Det vill säga mat. Någonting som hunden äter. Och då kan man ju givetvis ge den köttbullar med mera. Men många hundtränare låter hunden förtjäna sin mat, det vill säga sitt torrfoder oftast. Färskfoder kanske är lite jobbigare att hantera. Men ja, så ha lite i åtanke där. Använder du av näring så skulle det kunna vara flera olika möjligheter till att belöna hunden i olika sammanhang. Om du använder till exempel torrfoder. Då kan en torrfoder lite bit vara ett sättande till exempel. Eller en kontaktskapande. Variant nummer två som motiverar en hund är social motivation. Det vill säga någon form av uppskattning från föraren eller den i hundens sociala sammanhang. När vi berömmer den till exempel och klappar den och så vidare. Nästa del som kommer in är jakt. Till exempel jaktkamplust pratar man om. Och det är ju egentligen en del i kedjan när en hund jagar. Men det behöver vi inte djupdyka kring. Men till exempel du kastar en boll, hunden jagar efter och griper den. Så det är dels att springa och jaga någonting. Men också att fånga sitt byte. När hunden väl har fångat sitt byte så kan vi komma in på nästa del. Och det är den sociala kamplusten. Och den sociala kamplusten innebär att hunden sliter, kämpar, drar i någonting. Och detta kan också vara högst motiverande för många av, framförallt våra brukshundar då. Och den sista motivationsfaktorn som jag tänker gå in på är försvarslusten. Eller aggression kan man väl också kalla delar av det. Och det handlar egentligen om att skrämma bort. Och många gånger du ser oss använda oss av försvarslusten, det är ju till exempel i ett munkorgsarbete eller skyddssammanhang kan man egentligen säga. Ja, jag ska inte bli mer långrandig utan det är bara att jag ville dra upp de här olika, det vill säga social motivation, näringsdrift, mat, det vill säga social kamplust, jaktkamplust och försvarslust. Gott! Tack för mig!